Ja, alltså det speciella är ju att vi möter en motståndare som är mycket farligare kanske än vad folk tror i allmänhet. Det är ett superettanlag med ambitioner att ta sig vidare faktiskt genom denna serien. Och det kanske överraskar många att höra det, men det är vad man säger på superettans upptaktsträff här i Örebro då. Man har ett konsekvent spelsätt. De vet vad det är som har gett dem den positionen och den framgången som de har haft de senaste åren, och man fortsätter att jobba i samma linje. Så att, jag tror inte det blir några stora överraskningar i deras sätt att spela. Även om det är så att de behöver byta två man i backlinjen i förhållande till senaste matchen när de fick två röda kort. Så att sättet att spela tror jag vi har rätt så bra koll på. Och det innefattar då bland annat att de har två väldigt duktiga forwards som jobbar hårt. Och oavsett matchbilden så har jag sett Varberg spela bra matcher och lite sämre matchprestationer. Men de här två har alltid vaskat fram farliga målchanser till sitt lag. Så att det är någonting som vi får vara beredda på att hantera. Så de kommer att vara offensiva i sitt spelsätt, tror du, imorgon? Eller? Ja, alltså det beror på hur matchbilden ser ut och lite grann vad vi tillåter dem också att vara. Så att, jag hoppas väl att vi får se en matchbild där vi har bollen och dikterar villkoren. Och då får se upp för de här kontringarna och det här forwardspelet som Varberg kan bjuda på. Men alla dagar i veckan så vill jag ha tag i den där bollen och försöka styra spelet så mycket som möjligt. Kommer från en förlust mot Hammarby. Det blev lite ryktenas man eller mediernas man. Hur uppfattar du det här så här i efterhand? Nej, vi har ju gått igenom matchen precis som vi brukar göra, och vi är starka i vår uppfattning som vi hade direkt efter matchen var slut. Vi har gjort lärdomar och erfarenheter från matchen. En del av dem hoppas vi ska kunna hjälpa oss att göra en bättre match redan imorgon mot Varberg. Sen är det också så att vi har en gräsmatch mot Falkenberg i nästa omgång efter Varberg här då. Och där finns ett par grejer som vi förmodligen kan använda in i den prestationen då. Så att lite dubbla bottnar då om man tittar både på underlag och prestation i sig. Så att jag hoppas att vi lärde oss en del som vi kan visa förhoppningsvis redan imorgon. Det är sista matchen för april månad. Har ni satt upp sådana delmål? Och hur ser det ut för april i sådana fall? Ja, vi har satt upp delmål, men det är lite grann internt i gruppen exakt de korta delmålen så va. Men vi har ju, delmålet är ju, sträcker sig fram till sommaren annars, att vi vill ha hugg och ligga nära de här tre platserna då som ska kunna ge oss en möjlighet att spela Allsvenskan 2014. Så att så länge vi ligger nära de platserna så kan vi gå in med en bra känsla av vårsäsongen, men vi är sugna på att vinna matchen imorgon, det är det du frågar, absolut. Hur ser det ut i vår egen trupp? Har vi några frågetecken skademässigt? Ja, alltså Tobias Nilsson har lite med en baksida där som han har jobbat med. I övrigt så är alla hela och friska och sugna på match. Och Tobias tränade inte idag, utan han har ett individuellt baserat program som han har tränat över. Men han är klart aktuell för truppen också, så att vi kör på det. Och elvan lämnade först imorgon till spelarna, vad jag förstod. Ja, det stämmer. Det är ett par grejer som jag vill fundera kanske en extra gång på innan vi tar ut laget till imorgon. Då. Så att, det ska bli spännande att se vad vi kommer fram till. Lycka till. Tack så mycket. Kom igen nu!